Sigue al profesor, sigue al profesor. Det är någon grej jag försökt lära mig idag. Alltså det flesta dagarna. Om man ska klara baddan så ska man kunna bubbla 5 gånger. Och sen ska man kunna doppa huvudet 5 gånger och hålla huvudet under vattnet lite. Och sen kommer det svårast om man ska kunna glida. För det tar man, det börjar med nästa vecka, lärarna. Sigue al profesor, Sara. Vi får se om vi klarar det. Men det är trots allt bara förberedande simskola. Ja. Det är väldigt bra egentligen för en att som är redan uppe på baddan. Att göra en del av baddan. Mira al profesor, ¿qué Vi har hace? ju sagt om vi skulle vänta ett år eller köra i år. Ja. Med henne, men vi täckte ändå det bättre än innan. Ja. Bravo! Okej, Sara. Ja, Okej, Sara. Sara, push al profesor. Okej. Push al Vi profesor. ska göra en övning, okej? Voy a hacer un Vi gör så här. ejercicio. Du ska ner och så ska du bubbla i 5 sekunder. 5 segundos. Okej. Bubbla i 5 sekunder. Más largo. Fortsätt bubbla. Bubbla. Jag tror hon är kanske inte riktigt rädd för 5 sekunder är. Nej. Okej. Ja, nu börjar den. Okej, vi testar. Okej. Du ska bubbla så länge du bara kan, okej? Bubbla, okej? Så länge... Bubbla så länge du bara kan. Bubla, Sara. ¿Cómo hace? Mira, mira, ¿cómo hacen ellos? Mírame. Bubla, bubla. Bubbla. Sara, Sara.